Vi ska prata om något helt annat också. Turismen i svenska fjällen ökar och det gör också antalet fjällräddningsinsatser. Ja. Stefan Källström som jobbar med fjällräddning hos polisen. God morgon, ni går mot ett rekordår sett till antalet utryckningar har vi förstått. Ja, god morgon. Ja, det stämmer faktiskt. Vi har väldigt mycket utryckningar i fjällområdet och trenden ser ut att öka faktiskt. Vad är det för typ av händelser som ni rycker ut på? Ja, alltså fjällräddningen tar hand om precis allt som händer inom fjällområdet vad gäller skador, sjukdomar och olycksfall av olika slag och naturligtvis människor som befinner sig på hög höjd och inte kan ta sig ner och fastna på olika sätt. Så det är ett brett spektrum kan man säga. Beror det här på den här ökningen att det är många som är ovana vid fjället som är ute? Ja, det är väldigt mycket ovana människor till fjälls. Dåligt förberedda, dåligt utrustade, dåligt pålästa, tyvärr. Mm. Vad gör de för misstag? Ja, det vanligaste är ju att man har inte läst på om området man ska vistas i till fjälls. Man har inte läst på om vilken utrustning man behöver och vilka förkunskaper man behöver och så vidare. Så att det finns många brister att peka på. Finns det någon som ringer er i onödan, tycker du? Många som ringer, klippte lite grann där. Finns det några som ringer er även lite i onödan så där när de egentligen inte borde ha ringt? Ja, det gör det faktiskt. Men det är inte så jättestor andel. Men det finns människor som ringer nödnummer och annat och vill ha hjälp fast det inte kan klassas som ett nödläge. Mm. Det händer. Tusen tack för att du var med oss, Stefan. Vilket viktigt arbete ni gör för de som då är i vår fantastiska fjällvärld och kanske råkar riktigt illa ut.